김지수였습니다. 와, 저기서 살짝 탁 찍어서 차는 찍어서 네, 조나탄 랭이 올려줬습니다. 합니다만 뭐 여러 가지 흐름이나 자 볼 가져왔습니다. 조나탄 링, 자 링 치고 들어갑니다. 조나탄 링 앞쪽으로 제네소 어렵게 받아냈습니다. 제네소 왼발 슈팅. 나란 lagdelarna i Göteborg ser vi här. Det är äldre broder Ring som får tillbaka den där bollen och kan han hitta in till Berg här. Han är mitt Romario 1-0 för Kalmar. Det är klart att det är tillräckligt. Nej, bollinnehav kan man ju ha hur mycket som helst, men man måste ju göra någonting av det också. Som här till exempel Jonathan Ring till Oliver Berg! Och det är 1-0 för... Norrmannen Sättram fäller ut långa benet och Jonathan Ring kommer i omställning för Kalmar. Har med sig Jansson bland annat, och Jansson! Nya mål för andra matchen i rad och Kalmar... Och då bildar de egentligen en... Ja, en fyrbacklinje där. Wahlqvist får en högerbacksroll, så att lite speciellt sätt att spela på. Oj, vad öppet det var. Ja, det blir väldigt öppet. Ishak skyndar hem när Fröling tar med den här bollen idag när Stenmark, som startat senaste matcherna, får sitta på bänk. Eller inleda där åtminstone. Här är Jonathan Ring fram mot Berg. Nu är Sebastian Ring med igen, men skottet kommer! Ett fint samspel. Och Berg med skott den här gången som letar sig in i mål! Det är kvitterat! På den ytan, Fröling fastnar hos Ludvigsson. Ändå där och tar sig fram här, Fröling. Får inte iväg något avslut. Ring spelar in och där har metet! Romario på rätt plats för Kalmar! Sätra vidare mot Oliver Berg som misslyckas med bollmottagningen. Jonathan Ring vinner tillbaka bollen vidare till Sebastian Ring som reducerar! Jonathan Ring lyfter in med vänster mot den bort. Där kommer kvitteringen! Mullesta som kommer här. Jonathan Ring. Kom igen, grannet. Jobba, jobba, jobba. Ring här med inspelet och Chilufya får inte bollen, men det får ju Edwards som sätter dit 1-0 för Djurgården i den fem. Nick undan Tom Pettersson, den är kvar för Jonathan Ring. Ännu mera Ring och den där går till 1-1 för Djurgården som kvitterar efter 47 bort. Jakob Une Larsson, små nätta steg verkligen. Nu är han med framåt också, Une Larsson. Nu kan han ta den här bollen och skjuter i mål! Jakob Une Larsson! Radetinas ser att det är tre stycken hemmaspelare in i boxen. Erik Berg, en av dem, ska flytta in och i mål av Erik Berg! Det är Sebastian Olsson som sträcker på sig. Nu först får Jonathan Ring bollen ner på kortlinjen. Och då kommer chansen och då är det 1-0 Djurgården från Fredrik Ulvestad. Kommer att ge Djurgården ett par chanser i slutminuterna här. Jonathan Ring försöker exempelvis, han som låg bakom Djurgårdsmålet förut. Och det där gör förut Djurgården på Buya Turay. Sen Jonathan Ring. Passningar, bra tålamod här i uppbyggnadsspelet. Här då, Ring. Lyfter in där, ja där kommer nicken i mål. Mohamed Buya Turay och så... 4-6 veckor skulle jag tippa. Det är svårt att säga, det är väldigt individuellt. Den där målen når hela vägen fram till Buya Turay. Buya Turay sätter sitt första mål. Det gör sig om det är svårt Djurgården. Missar passningen Sakur. Ring tar tillbaka bollen. Djurgården väldigt företagsamma här i början. Ring in med bollen. Här kommer Badji! Mål! Tid för Badji som sen får bollen för långt ifrån sig. Djurgården har ändå greppet genom Jonathan Ring. Badji med skott, och vilket slutsen! Nej, inte klokt. Karlsson lägger den på ett ställe där Per Frick inte ser den. Här Filip Hellqvist i mål! Filip Hell... Johan Andersson som kommer in istället för namnen Elias. Kort variant, Ring med lyftningen här mot första stolpen. Det är farligt, Wicks med räddningen. Och så bollen i mål, Stefan Larsson. Jonathan Ring. Ring får med sig bollen. Letar efter Antonsson och det är klart att det är mål! Antonsson gör mål på något sätt! Jonathan Ring då för Kalmar in mot Antonsson. Tillbaka till Jonathan Ring. Här finns ju Papadjouf och det är kvitterat! Det tog bara en minut för Kalmar.
Harden, hard. Det upp nästan som en ytterligare forward för Kalmar. Jonathan Ring lyfter in och här kommer reduceringen. Här kommer kvitteringen till och med. David Ellen gör ett. Jonathan Ring, det är bra fart. Centralt finns Antonsson och det är 2-0! Marcus Antonsson målskytt! Ring, han minns Antonsson, han minns David Elm. Här finns David Elm! Kalmar FF David Elm mot främre stolpen. Ja, det är Viktor Elm! Viktor Elm gör 3-0 för Kalmar! För Kalmar. Jonathan Ring här ute. Lyfter in mot David Elm. Här kommer målet. Det är David Elm som gör mål. Nu någonting då. Santin, Romario, lite halvhjärtat. Där då. Där kommer reduceringsmålet. Det finns väl ingen anledning att klaga på det bytet. Det är två starka krafter som kommer in verkligen nu för Kalmar. Måns Söderqvist tar emot bollen, skjuter i mål! Hallberg. Ja, bollen fram till Måns Söderqvist som gör 2-1 Kalmar. Ja, där får han ju chansen. Jonathan Ring med frisparken för Kalmar. Ja, där har vi 2-0. Där har vi 2-0. Kring Lars Kramer. Ismael, här öppnas det upp för Jonathan Ring och Kalmar. Måns Söderqvist vill ha den här passningen. Den blir öppnande här närmare sig straffområdet och kan avsluta. Och det var det! Bollen tillbaka till sig. Eminori. Nu samlar Kalmar gott om folk kring straffområdet. Söderqvist på rätt sida och det är hans andra mål i matchen. Ring. Ja, det där bra. Och så hittar han Elm! Och Elm hittar målet igen fram till 2-1. Ring på språng. Han får handbollen också. Ställs mot Peter Larsson. Spelar in mot Elm som drar till! Och Kalmar har vänt på Olympia! Han Ring vid frisparken. Här inne finns förstås Jonathan McDonald, Melker Hallberg också. Ja, det är mål! Det är Mats Solheim som kvitterar.